Ja. Ja, men det är bra, men det är kul. Ja. Och här nere har du matning. Och det byter vi igenom när oljan är igång. Vi har ju en supermäck här. Och så är det skyddskiften är väldigt bra på den. Så det är bara att köra på den. Det är bara att köra på den.